Det här är Viktor Gyökeres som säger vad då efter att ha debuterat i A-landslaget? Jätteroligt att få komma ut här och spela. Men ja, såklart tråkigt att förlora matchen. Framförallt efter hur andra halvlek såg ut. Jag tycker vi kom till många bra lägen och ja, tycker vi borde gjort minst ett mål enligt mig. Sen ja, överlag så kanske hade varit rättvist med 1-1 eller ja, lika i alla fall tycker jag. Men jäklar, det såg bra ut. Vi var ju några här på pressläktaren som tänkte, helvete vad är det där? Du var i fas och du måste ändå ha känt att det funkar ganska bra. Nej, det känns bra. Jag känner mig pigg och fräsch och, ja, och det är alltid kul att komma in och man blir såklart sugen att spela när man är här och sitter på bänken. Och, nej, men det känns bra. Hur har du drillats i Brighton, känner du annars, sen du kom dit? Ja, jag vet inte. Jag spelar mycket, mycket ytter, så det har varit lite mer i den positionen jämfört med hur det var i BP, så det har blivit mer defensivt jobb i det sättet. Men jag känner att jag har utvecklat mycket i det defensiva och sen mer noggrannhet i allt jag gör. Så det har väl varit den största biten. Det har varit U23-ligan mest för din del. Mm. Kan du berätta lite om den? Hur är den? Ja, men det är såklart inte likadant som seniorfotboll eftersom ja, det är mer fans. Och det är mer runt omkring i seniorfotbollen vad det är där. Men kvaliteten på de flesta spelarna är väldigt bra. Och, ja, det är väldigt duktiga spelare. Så det är inte en enkel liga på det sättet. Sen finns det andra faktorer som ja, publik och vad man spelar för som ja, kan väl väga in lite i vissa matcher. Mm. Smäller det? Ja. Smäller det? Ja, det smäller. Det, smäller, det, smäller. Det är hårt, va? Ja, ja oftast. Ja. Vad tror du att du har kvar egentligen då för att, jag menar nu har du varit med lite i cupspelet och sådär, men för att så att säga etablera det i deras håll? Det där är så svårt att svara på tycker jag. Det är inte, man vet ju inte exakt vad man behöver göra, så ja, jag tror det är bara att man fortsätter göra det bra. Nu kom tjuvarna. Ja, tack så gå hem. Men nej, jag tror det är bara att man fortsätter jobba och ja, fortsätter visa för dem att man kan ta en plats där i A-laget och ja, bara ta för sig helt enkelt. Ny landskamp för dig snart. Ja. Spela från start, hör vi. Ja. Mm. Känns bra. Lycka till. Ja, tack.